Felix recenserar. Hej och välkommen till Felix recenserar. Det är väldigt lätt att göra film idag. De flesta av er har en mobil med en kamera som är bättre än de flesta filmkameror genom historien och med en bättre mikrofon än de som används till hundratals Oscar-vinnare. All right, Major, you asked for it. Och när man kan gå till Clas Ohlson och betala 1500 spänn för ändå helt okej studiolampor så är inte tröskeln in i filmbranschen särskilt hög. Vem som helst som bestämmer sig för att göra en film kan alltså göra det. Det krävs dock fortfarande skicklighet, erfarenhet och kunskap för att göra en bra film. Så det allra mesta som skapas är rent mög. Mög som folk skickar till mig och vill att jag ska recensera. Innan coronahelvetet kom och förstörde allt som var roligt här i livet så bad vi folk skicka sina egengjorda filmer så vi kunde recensera dem. Och vi fick in mer än 100 stycken. En del är skitkorta men har riktigt feta effekter som Pelle the Cop. Andra är rätt bizarra men ändå intressanta. Och väldigt många av dem är folks gymnasiearbeten. Det är jävligt kul att så många ville att vi skulle glo på deras filmer och kritisera dem. Och till idag har vi kollat på varenda en och valt ut de allra roligaste. Så låt oss kolla på dessa passionsprojekt som unga filmskapare utan pengar lagt ner hjärta och själ i och fucking sågar dem i fotknölarna, kör in en kniv rätt in i dem, skjuter dem i huvudet, sen pissar man på liket, tar man upp liket, fucking jonglerar med det, spelar backgammon på ryggen och sen ger man dem 10 av 10. Ni vet hur det här går till. Först ut är Romeo och Juliet, episka versionen. Det är ju det jag alltid sagt om Shakespeare. Han skrev rätt bra pjäser och så, men det saknades alltid lite oof. Någonting extra som gjorde det epic, mannen. Ska vi se ifall det här gänget lyckades fixa det? Jag spottar på din familj. Fan vad bra det blev, grabbar. Speciellt den här Viva Video-vattenstämpeln här nere. Det är fan pricken över iet. Jag ger den 5 av 5 romantiska självmord direkt. Mycket bättre än den här jävla skitfilmen med Leonardo DiCaprio och Claire Danes. Fan är det för jävla skit liksom. Den är inte ens episk. Detta är då de två släkterna Montague och Capulet som har en gammal blodsfejd. Jag går snabbt för jag är arg på dig. Här använder de då en berättarteknik som kallas för in medias res. Det är när man inte orkar läsa de första 100 sidorna av pjäsen och hoppar direkt till scenen som är enklast att filma. Julia, jag älskar dig. Jag älskar dig också. Vi måste ha sex. Okej. Jag tycker verkligen de fångar den vackra romansen mellan Romeo och Julia. Och ja, det här är Julia. Fan, ingen tjej vill vara med i vår grupp på svenskan. Men Fred, du har ju långt hår. Du får vara Julia. Okej. Sen står Julia på en lekplats och blir attackerad. Haha. Åh nej, J-Buzz! Varför dödade du min kompis? Död! Sjukt! Ja, jag håller med dig där, Conny. Det är ju sjukt att det förekommer sånt här ultravåld på våra skolor. Död! Sen är Julia tydligen vid liv igen och ska gifta sig med Romeo i hemlighet. Jag förklarar er gifta. Åh, oh, yes! Ja, jo, för han har ju vigselrätt, ja. Fan, ingen präst vill vara med i vår grupp på svenskan. Fast Jonte, du har ju en vit krage. Du får vara präst. Julias pappa tänker dock gifta bort henne. Nej, hur kan han? Ser han inte hur kära de är? Och ja, Julias pappa ser ut som att han går i samma klass som sin dotter. För att han gör det antagligen. Julia blir bestört. Hon kan inte leva utan sin kära Romeo. Ja, nu har jag skickat ett brev till Romeo där det står att jag ska låtsas ta självmord genom att ta en sandvik. Ja, jag tänkte säga någonting om show don't tell här, men vissa är fan bortom räddning. Så Julia dricker sömndrycken ur 3 olika vinklar och kameramannen trycker in fingret i bild här också. Om ni inte fick IG för det här skolarbetet, då har de inte gjort sitt jobb på den skolan alltså. Men Romeo fick aldrig brevet och han hittar Julia. Julia, är du död? Jag kan inte leva utan dig. Det är så sorgligt och allt för att det där brevet inte dök upp. Hade bara Postnord gjort sitt jobb, hade det här aldrig hänt. När Julia väl vaknar är hon helt förkrossad och hon tar sitt liv med en sån där engångskniv från salladsbaren. Om Shakespeare hade sett detta hade han varit så stolt. En dag kommer någon göra den här pjäsen, fast epic. Efter att de dött blir släkterna vänner och alla är glada för att de jävlarna dog. Och sen är filmen slut. Vi går vidare till nästa film, Den förbannade graven, som inleds med att en kille sitter på en kyrkogård vid sin pappas grav. Nej, man kan fan bli tårögd för mindre. Och puffskyddet som syns här ser ju verkligen ihop bildkompositionen riktigt snyggt. Men när han rör vid graven så dör han.
Efter att kameramannen gjort vad fan nu det här ska föreställa, vaknar killen dock till liv igen. Men nu har han fått gravstenens förbannelse. Och den har gjort så att han blivit en cyborg, tror jag det ska föreställa. Han har nu krafter som han inte vet hur han ska kontrollera. Och det leder till att de han älskar kommer till skada. Avicii's Levels var verkligen perfekt låt för den här tragiska scenen. Tänk på många andra tragiska scener som blivit så mycket bättre med lite house. Long live the king. För att råda bot på förbannelsen sticker han till en professor som av en ren händelse ser exakt likadan ut som kompisen innan. Han ser så jävla trött ut, 8 år gammal och redan färdig med livet. Nu kan man ju tro att professorn spelas av en liten kille för att filmen är gjord av några småkillar. Men egentligen är det här en annan värld där människor aldrig blir äldre än 8 år på grund av en genetisk mutation som den här professorn försöker knäcka. Ah, det visste ni inte va? Man måste ju läsa in på all den förbannade graven-lore som finns där ute för att verkligen förstå det här mästerverket. Och det har ju självklart jag gjort. Det var jag som skrev wikin, det är jag som skriver de bästa fanfictionerna. Alltså jag kan fortsätta i all jävla oändlighet. Jag tror till och med jag vet mer än de som skapade den förbannade graven. Så ni andra är ju bara smutsiga jävla casuals. Trevligt att träffas. Jag måste se efter skyddsdräkt. Ha, titta! Det där är fan ett mästerverk. Aluminiumfolie, silvertejp och gamla kartonger. Kombon som inte ens NASA:s rymddräkter kan matcha. Elon Musk, take notes. Kan jag röra den? Ja, det kan jag! Eller okej, Elon, du kan nu stryka den anteckningen. Har jag någon förbannelse? Jag har typ lapis turkus. Och vad är det? 1.5. Allt rör elimineras. Alltså dör. Alltså, den här killen borde ju spela läkare i en seriös dramaserie. Doktorn, jag tror jag är döende. Ja, typ. Vet du vad det är för fel på mig? Lapis turkus. Va? 1.5. Ah, 1.5, ja, men då fattar jag. Men vad kommer hända med mig? Du elimineras. Alltså dör. Det kan ju bli typ lilla Dr. House. Jag tror fan vi har något där. Men jag är tillbaka till filmen. Kan du bota det då? Nej, men du, faktiskt, du kan göra det. Vi har min tidsmaskin. Vänta, what? Så nu finns det en tidsmaskin också? När man tror man vet vart storyn är på väg, bara skjuter den rätt åt ett annat håll. Efter ännu en replik som kommer gå till historien. Men kan du sätta in DNA i någon tidsmaskin eller något? Så förflyttas han bak i tiden och kutar för att stoppa sig själv från att röra graven. Han zappar sig till döds, tidsloopen sluts och filmen är slut. Vi går vidare till julstölden. Julen, den mest magiska tiden på året. Jag kommer alltid i julstämning när jag sätter igång min fejkbrasa mitt på ljusa dagen. Sen åker vi in i en sagobok. Riktigt nyskapande där alltså. Uppslaget de zoomar in på är dock helt blankt, så det lär bli en jävligt kort saga. Vår saga handlar om tant Blomqvist, som av en händelse bor på en gymnasieskola. Hon håller på att baka pepparkakor, men när hon tar ut dem ur ugnen dyker Soffkonny upp och stjäl hennes julgran. Detta är ju garanterat några av lärarna på skolan. Man får verkligen vibben att det här visades på någon skolavslutning. Och alla i publiken bara, åh, det där är Pelle som gjorde en knasig grimas. Ja, det här är för relaterbart. Men fan, Pelle gav ju mig F i biologi. Fuck you, Pelle! Så knaskingen snor all julstämning och tar hissen ner till skolans kärnvapenbunker där han och julgranen kan vara ensamma. Samtidigt upptäcker tant Blomqvist vad som har hänt. För att lösa detta fasansfulla brott ringer hon en elev, eller förlåt, en polis som sitter på ett poliskontor. För det ser man ju att det är. Snart är hemma i soffan med glas jul med stora skinkmacka. Åh, julen, när man äter skinkmackor och dricker kaffe, kanske unnar sig en pumfrulle. Det är den bästa tiden på året. Var inte telefonen ringer? Jag gör det lite. Nu har fan laxen gått och gömt sig i lådan, Amalia. Kan du tänka dig detta scenariot här, va? Telefonen ringer. Och så vill inte han att telefonen ska ringa. Det är fan det tossigaste jag sett i mitt liv. Det är fan för möd för en enkel man som är. Alltså min pacemaker kommer att lägga av. Får fan ta det lugnt nu, tror jag. Fan. Men det var kul. Ja, jag kommer på en gång. Ja, jag tar med Gustav. Ta med bildläraren. Han vill också vara med i filmen.
Senare i lärarrummet, eller förlåt, jag menar hos tant Blomqvist. Åh, julbakar du? Jävlar vad smarrigt. Okej, jag är glad att han tog med Gustav. Åh, vad gött. Får jag smaka? Självklart, Gustav. Allt för dig, min lilla sockertopp. Oh, hög cringe-faktor här alltså. Det tycker polisen också. Cringe faktor 5. Ja, det räcker inte det alltså. Oj, oj, oj. Han drar in alla misstänkta på intervjuer i ett pyttelitet grupprum som av någon anledning har typ 2000 eluttag. Och nu är det dags för ännu fler skämt som bara är variationer på haha, det är ju kul för det är vår lärare. Alla vet ju den jäveln är. Spåren från brottsplatsen ledde till källaren där du och din... Ja, jag vet vad jag har i min källare. Min kebab. Sluta babbla om din jävla gran. Jag har kebab som måste svärvas, mannen. Tid är para. Era knasiga internskämt är verkligen superroliga när man inte gått på samma skola eller haft samma lärare. Men jag tänker att om jag hade gått på skolan hade jag nog sagt något sånt här. Fucking yes, Niklas the man där på den alltså. Massa ögon. Whoa. Nästa lärare är en riktig douche. Har du hört vad som hänt, Per? Att jag satte vaskrekord igår. Ingen bryr sig om ditt dumma rekord. Den usla brat. Så var det att han bara skrev in den här scenen för att få säga det där till sin lärare. Alla de här intervjuerna känns som omvända utvecklingssamtal. Jaha du Niklas, dina lektioner har blivit lite sämre på sistone. Problem hemma eller? Ja, jo, frugan har bråkat lite nu på sistone. Väldigt jobbigt faktiskt. Ja, ja, ja. Vi har bara 10 minuter på oss här. Sen ska jag gå och dassa en kille så rappa på lite. Efter lite julig öroncancer... Och ännu ett clusterfuck till intervju. Så skiter polisen i intervjuerna och får direkt syn på tjuvtompa som skäl ljusstakar mitt framför ögonen på honom. Fan det är vår lärare i tjuvkunskap att jag inte misstänkte honom. Han följer honom ner i källaren medan de spelar en spooky jullåtscover. Jag har aldrig varit så rädd och haft julstämning samtidigt. Alberto, är det du som har tagit granen? Du dödade 3 personer från den här ljusstaken, Alberto. Jag ville bara ha lite julmys. Och när du skulle fly körde du över 7 nyfödda hundvalpar. Oh, Alberto, oh, alltså man kan ju inte vara arg på dig. Ska vi gå och ta en fika då? Så ja, polisen, skurken, brottsoffret och alla brottsmisstänkta tar en julfika och sen är allting löst. Vi går vidare till legenden om domedagsbananen. Bara titeln är ju jävligt lovande. Jag tänker mig att det kommer vara typ Independence Day, fast med intergalaktiska mördarbananer som flyger runt och försöker utplåna mänskligheten. Men nej, det är en Sagan om ringen-parodi med 200 spänn i budget. Vilken besvikelse. Vi får väl dra igång en Kickstarter-kampanj för den riktiga domedagsbananfilmen. För länge sedan lät djävulbananen att skapa en banan. Alltså kan folk bara spela in ljud ordentligt så att man åtminstone hör vad de säger? Jaja, någon ond jävel har skapat en banan. Vilken mästerskurk. Men det var ingen vanlig banan. Vänta va? Ingen vanlig banan? Okej, berätta mer. Så budgetsauron har alltså en domedagsbanan och han ska ta över världen med sina orcher. Ja, de här som kom springande raka vägen från träslöjden ska föreställa orcher. Vi klipper sen till de goda slott som ligger i ännu ett flawless photoshopat landskap. Och bara vänta tills ni ser insidan. Designen här är verkligen utsökt. Alltså vad fan ska vi göra? Vi kan försöka slåss. Det är lite svårt att ta den här osynkade kungen på allvar när hans krona ser mer lågbudget ut än en sån där papperskrona som man får gratis på Burger King. Jaja, de ska skicka iväg en utvald hjälte för att förstöra bananen. Vi tar bara någon random snubbe från stan. Vad gör jag här? Ja, här har vi verkligen någon med stark random snubbaura. Tycker du gjorde helt rätt val där? Du ska ta dig till Ondskans klippa och förstöra den magiska domedagsbananen. Usch nej, jag kan ju dö. Oh, vilken hjälte, vilken förebild. Du kan få pengar. Okej. Okay. Så han får ett svärd gjort av silvertejp och skickas iväg på det stora uppdraget. Spring iväg och rädda världen nu då. Okej, visst, det är. Ja men vad fan, lev dig in lite mer, jag är ju fan ashypad där. Jag har inte varit så här taggad sen sista avsnittet av Barda. Och det var fan lit, så gör man inte besviken. Så Frodo drar iväg ensam till banandiktatorns land och precis som i Sagan om ringen stöter han på många stora faror på vägen. Fan också! Ja, det är ju verkligen precis som i Sagan om ringen.
Det blir en episk strid där Frodo slåss mot orcherna, svärd mot svärd, silvertype mot silvertype. Men Frodo blir skjuten. Fan också! Det där var exakt samma replik som när han trillade i pölen innan. Fan också! Bli skjuten med en pilbåge eller trilla i lite vatten, det är ju två exakt lika hemska händelser. Han vinner till slut och går och tvättar sitt sår, eller snarare tvättar bort hela såret. Och medan han sätter på lite hushållspapper som bandage får vi se det storslagna kriget mellan de goda och de onda. Idag ska vi kämpa tillsammans. Och jag tror att vi kan vinna det här kriget. Jag vill att ni också ska tro det. Fan vad det gick bra då. Peter Jackson borde ju fan ha kollat på det här för inspiration. Visst, slaget vid Helm's Deep. Rätt så bra va? Men var det så här episkt? Var offerna så här balla? Nej, så Peter Jackson, sätt dig ner i bänken och fucking lär dig. Under tiden har Frodo kommit fram till Ondskans berg, eller vad fan det nu hette. Och när han går fram ser man att det egentligen bara är typ 2,5 meter högt. Men nu är det äntligen dags för slutstriden. Okej, sista delen av Barda kan fan slänga sig i väggen. Det här är det mest spännande jag sett någonsin. Det ser illa ut för Frodo, men han har ett hemligt vapen. Frodo äter upp bananen och skurken är besegrad. Victory! Nu är det ju som upplagt för att han ska snubbla på det där bananskalet. Men nej, han snubblar på samma gren en gång till istället. Inte igen! Ni ska ändå ha lite cred för att ni inte tog det mest uppenbara skämtet. Utan bara det näst mest uppenbara skämtet. Han kommer tillbaka och får se sitt älskade hem. Är det bara jag eller har de trickfilmat detta? Jag är inte helt säker va, men alltså det... Kanske. Och sen är filmen slut. Den sista filmen vi ska se idag är Top Secret. En agentfilm som får alla andra agenter att se ut som fucking töntar. De här legenderna gör sjuka stunts i sin trädgård. De är modiga och starka till skillnad från den jävla sopan James Bond. Bara titta på honom. Patetiskt. Top Secret AB kan rädda dig när som helst. Till och med när du inte ens behöver bli räddad. Jag är här för att rädda dig. Från vad? Kom, vi måste fly! Men, filmen börjar på Arbetsförmedlingen som sin vana trogen inte ens lyckats fixa jobb åt den som skulle göra skylten till deras kontor. Eller till en inredare, för deras kontor ser mer ut som ett garage. Jävla Arbetsförmedlingen alltså. Men, de har en fin presenning här i alla fall. Det får man ge dem. Ska vi ta och prata jobb kanske? Mm. Vad har du för förutsättningar? Jag är inte så smart, inte så snabb, inte så smidig. Du är precis det vi söker. Du får jobbet. Just det, jag kan inte se folk. Sa du just hypnotiserad? Jag tror jag har ett jobb för dig. Alltså vad fan var den där skräckstingen för? Jag kommer få lön. Fy fan vad läskigt. Så hon får jobbet och kommer till Top Secret AB:s kontor. Och här får vi också veta vad huvudpersonen heter. Det är jag som är våffla. Den här filmen hade varit mycket bättre ifall huvudpersonen var en bokstavlig våffla. Jaja, bossen, som absolut inte är samma person hon hade anställningsintervjun med, hälsar henne välkommen. Gud, du ska sitta på den här fina stolen. Hon säljer ju verkligen in det som att det är den sjukaste produkten någonsin. Varje stol i den här kollektionen har blivit insutten och nerfesen av en lönnfet mellanchef på ett kommunalt bolag. Just den här har lagrats i 12 år under Torgny 57s röv. Ett prima exemplar. Agentbyrån består av den här tjejen, samma tjej igen fast som teknikkille, och samma tjej som huvudpersonen fast med en halsduk runt huvudet. Och hennes grej är att hon är besatt av Erik Sade. Bara någon annan nörd som tror att det är någonting. Vilken jävla tönt alltså, eller vad säger du Ashley? Just det. Sen ringer glödlampan. Ännu en till listan med meningar som man bara, ja, den vill jag aldrig säga, men okej, här kommer det. De har fått ett nytt uppdrag, så de tar bilen, prägar in sadetavlan i bagaget och drar iväg. Dagens uppdrag är... Ni tycker inte ni tar i lite med skräckstingarna? Eller är varje del av den här meningen så spännande? Stoppa Dr. Ulrich från att spränga kungahuset, nu kör vi! Okej. Mellan de här två klippen gick de och frågade sina föräldrar ifall de fick köra bilen. Svaret blev nej. Planen är att vi alla går till hemliga stenen på hemliga platsen. Vänta, varför har de lagt på ljud av bilar som...
Åh, det ska föreställa att de kör nu. Planen är att... Skitsnyggt. 2 sekunder senare är de framme vid målet. Men efter att teknikkillen försvinner med en next level effekt, alltså att bilden blir helt svart... Försvann han? Så vet de inte vad de ska ta sig till. Och snälla, bara se till vad vi ska göra, snälla. Okej, för det första, Våffla, varför är du så himla stressad? Jag förstår att du har haft en tung dag på jobbet, Våffla, men du kan inte ta ut dig på mig när du kommer hem. Med ett knasigt rosa pantornmontage tar de sig till skurkens hemliga labb av hemlighet, a.k.a. någons källare. Den där lekande barnskylten har aldrig varit mer passande. Det hela slutar med en episk duell som till och med utklassar den episka versionen av Romeo och Julia. Fan, sjukaste bullet-timen alltså. Till slut är skurken besegrad. Nej! Jo, nu följer du med mig. Nej! Jo, det gör du. Nej! Jo! Nej! Vilken underbar dag. Jag älskar verkligen klippningen här. Dessutom så tror jag inte att Våffla använde sin hypnotiseringsförmåga en enda gång under filmen. Men ja, det kommer väl i uppföljaren. Så det där var några av våra tittares filmer. Jäkla mycket guld det var i dem. Och i slutet av Top Secret finns en bit där Erik Sade är otrogen med en tavla, så alla filmerna får 10 av 10. Nu har fan laxen gått och gömt sig i ladan, Amalia, för det här är det tokigaste jag sett i mitt liv, alltså! Fan, bättre än han Dag Utvik och gömde sig, jag sa, oj! Det är ett av de klassiska Stefan och Kristoff-skämten. Ja. När Dag Utvik går och gömmer sig och säger, oj, den är klassiker.